Är det här en skorpa eller en torkad brödbit? Ja, en skorpa är väl en torkad brödbit. Ja, vi skulle verkligen behöva handla mat, Leif. Ja, men vi är ju inte superrika, så att, ja. Jag vet inte, om du har kollat vårt sparkonto. Vänta här nu, vad fan är det här för något? 200 kronor timmen. Det är något par som söker hundvakt. Va? Ja, kolla. Här. Får se. Titta. 200 kronor i timmen, det är helt sjukt. Det blir för fan 400 kronor för oss båda om vi gör det samtidigt. Ja, det blir det. Och alltså, jag menar, hur jävla länge skulle man kunna passa en hund? Alltså, det kan man göra i 4, 5, 6 timmar säkert. Det blir för fan tusentals kronor. Ja, det blir mycket som helst. Alltså, vad sjukt. Men alltså, tänk vad vi skulle kunna äta då, Leif. Herregud. Alltså, vad som helst. Typ bea med pizza. Ja. Varje dag. Alltså, och pommes och kryddor och allt. Ja, alltså, och tänkte att bara köpa hem en stor jävla kassler skinka, vet du. Fy fan vad gott. Och så lite pulvermos med smör. Åh, gud. Fan vad gött. Och du, vänta. Fiskbullar i hummersås. Tänk det. Ja, överdriv inte. Det är lite too much. Tycker jag. Men seriöst, vad är det för flöten som betalar sina pengar för ett sånt här jävla lätt jobb? Va? Det här klarar ju vilken jävla apa som helst. Det är perfekt för oss.